Då avslutar vi med den uppgiften. Jag har alltså då att 5 är lika med x plus 0,2x. Det blir 1,2 stycken x här. Adderat med 23. Jag vill få x ensamt, så jag subtraherar då. Nu ska vi se. Jag subtraherar med 23 på båda sidor då. Så där, och 5 subtraherat med 23, det blir minus 18. Lika med 1,2 stycken x. Sedan delar jag med 1,2 på båda sidor. Då kommer de där två att ta ut varandra. Och så tar vi minus 18 delat med 1,2. Och det är minus 15. Så nu ska vi ändra färg till blå här. Minus 15 är lika med x på det där sättet. Och då kan vi kontrollera. Och då sätter jag in minus 15 istället för x här. Så får vi se vad det blir. Minus 15 plus 0,2 multiplicerat med minus 15 plus 23. Så får jag då minus 15 adderat med 0,2 multiplicerat med minus 15 adderat med 23. Och då får jag det till 5. Och det stämde ju med vad den här högersidan skulle bli. Den skulle ju bli 5. Och det stämde. Så x lika med minus 15 är mitt svar.